Jag har lika liten chans att sätta en därifrån, från den närmsta, som en därifrån, från blå. Alltså så är det. Ja, okej. Jag är lite gödselspridare tekniken på mina skott. Fimpen All-Star Challenge. Reglerna är enkla. Man får 9 puckar som man får lägga ut vad man vill. Korgarna är värda lika mycket. Längst fram är 10 poäng, mitten är 30 och vid blålinjen är 50. Må bästa legendar vinna. Pingisen, det är inte någonting. Det här är riktiga utmaningen. Okay. Du har 9 puckar, 10 poäng. Det här mitten är 30 poäng, 50 poäng från blå. Okay. Du får placera ut puckarna hur du vill. Så vill du lägga alla 9 här framme så gör du det. 10, 30, 50. Ja. Loben har 50 poäng. Ja, Loben och Lob. Liksom. Ja. Det enda jag ser nu det är den där kameran i mitten. Jag tror det är den jag kommer träffa. Jag kommer sätta... Eller jag har lika liten chans att sätta en därifrån. Från den närmsta. Som en därifrån från blå. Alltså så är det. Ja, okay, Jag är lite gödselspridare tekniken på mina skott. Ja. Speciellt nu när man är lite rostig. Ja. Så jag tror jag drar 9 från blå. 9 från blå? Ja. Intressant take, ja, vad kul. Ja. Det räcker att du liksom sätter en där så du är uppe i toppen. Det är så jag menar. Och håller jag mig in, hyfsat inom ramen så kan jag ju studsa upp eller på något sätt leta sig. Helt annan taktik. Kul att någon som är utanför boxen. Sen om det är bra eller dåligt taktik, det märker vi sen efter. Se, nästan kameran. Den kommer komma. Närmare. Du är där och nosar. Jävla tryck du har för skottet. Okej, sista nu då. Nej. Men du, det är inte slut än. Du har nämligen den här. Dubbelpoäng. Det är dubbelpoäng. Dubbelpoäng. Du får lägga samma sak där, vad du vill. Guldpucken! Dubbelpoäng. Och han offrar guldpucken här. Det är ändå, som vi sa innan, hellre spänna än båge, eller vad brukar man säga i fotspråk. Ja, ingen kommer ihåg en fegis. Och jag hoppas att jag sätter de 4 helt enkelt så jag kan komma upp i Lobs kaliber. Ja, det räcker ju. Sätter du en där bak så är det upp hos Lobs. Är det någon gång man ska komma upp i den kalibern så är det väl på det här då i så fall. Absolut. Ja, så känns det lite.